Ja, dels är det roligt att komma tillbaka till Malmö som egentligen är min hemstad sedan 1700-talet då jag hade anfäder som var borgmästare här. De hette Henrik båda två för säkerhets skull. Och nu finns det en gata uppkallad, dock inte efter mig, som är Falkmans gata. Det smickrar min fåfänga oerhört. Men jag kom ju hit för 25-26, lite drygt år sedan och gjorde Rigoletto. Jag kommer ihåg Rigoletto-perioden som en oerhört lycklig period. Dels gjorde vi Rigoletto som ju är en drömroll för en bariton. Men då flyttade vi helt enkelt Sonika ner. Så vi bodde ute i Falsterbo och våra söner var ju då 4 och 6 år. Så att de började i skolan här nere. Så att vi hade våra liv här nere. Och jag fick allt så att säga under den perioden. Dels underbart familjeliv och dels att sjunga Rigoletto. Alltså, jag har ju flera roller i den här, så att jag är dels servitörernas servitör, Leopold, den vita hästen, och dels är jag gangsterkung och dels är jag den jättesvåra rollen som Loa Falkman, en väldigt mångbottnad sak. Det är ett lekhumör och det är fullt av improvisationer. Och just att vi blandar så väldigt mycket god musik och det smittar av sig på publiken och även på oss artister och orkestern som låter fantastiskt. Och kören inte minst, ska jag säga.